nu när det här restriktionerna har släppt, då kommer ju en del folk tänka att yes, nu slutar jag sprita händerna. Och ja, jag går på toa utan att tvätta händerna efteråt. Och nu behöver jag liksom inte det. Jo, det behöver du. Jag tänker så här, att när du går på affären och tar i alla handtag och grejer, tänk hur många snöpper du har på dina händer när du kommer hem. Det är många. Du har säkert haft din grannes pung på din hand typ 5000 gånger. För gubbar går liksom och kliar på pungen. Bara så där. Och de håller i snöppen när de är på toa. Utan att tvätta händerna sen. Och sen med det här snöppavtrycket på handen så går de liksom. Ja, går och håller i en kundkörg eller går och tar på alla grejer och grönsaker i butikerna. Så när du tar det på din tomat som du ska köpa, då har du ju plötsligt din lärares snöpp på handen. Eller grannens. Eller din morfars. Du har liksom en samling med snöpper och svettig pung på din hand. Och sen när du åker hem, skiter i att sprita, skiter i att tvätta händerna. Ja, då får du ju snöpp på hela, ja, hela ditt hus. Alla grejer. Du tar i ansiktet. Ja, nu har du en grannens pung där. Så, ni fattar poängen. Tvätta händerna. Och sprita händerna. Annars har du de där snöpper överallt.